Under Almedalsveckan i år så kommer Skandia ha ett seminarium som berör konsumentmakt i pensionssparande. Under seminariet kommer vi lyfta frågor kring flytträtt av pensionskapital, men också provisionsförbudsfrågan. Vi på Skandia tycker det är viktigt att människor kan känna makt över sitt pensionskapital utifrån sin egen livssituation. Det är därför vi arrangerar detta seminarium, för att få en bra diskussion hur framtidens pensionssparande kan se ut utifrån den egna individens situation. Seminariet hålls den 3 juli klockan 10.00. Välkomna!